Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Min outfit idag är sporttröja och skogsbyxor. Det betyder att det är helg och vi ska ut i skogen och grilla. Melissa sover över med en kompis, Alva. De ligger och sover där inne i andra rummet. De har inte vaknat och sen ska Melissa jobba, så hon kommer inte följa med, men Theodor ska med. Vi ska med oss familjen Samuelsson med Helmina och Fredrika. Men jag ska bädda sängen, jag har precis gått upp. Sen tänker jag att vi ska packa matsäck till grillningen och sen drar vi ut i skogen. Jag har plockat fram all packning och jag tänker att jag fördelar det i två ryggsäckar, så Jens får bära en och jag bär en. Vi har tre sittunderlag, Melissa ska ju inte med så det räcker med tre. Varm choklad måste man ha i skogen. Theodor behöver sin täljakniv med sig. Grillpinnar, muggar, korv, marshmallows, korvbröd, ketchup. Och jag ser att vi har glömt senap. Lite termosar. Men vi behöver senap också. Man kan inte äta korv med bröd utan senap. Och det ska vara Johnnys sötstark senap. Så, ja, det enda som fattas nu det är rostad lök. Jag tror att vi får stanna och köpa det för att annars kommer Mats bli jättebesviken. Men nu ska jag packa ner allt i väskorna och sen drar vi. Vi är redo, vi har solen i ögonen. Ja. Men nu drar vi först till affären då, för vi behöver köpa rostad lök till Mats. Annars kommer han bli besviken. Så vi börjar med det, sen ska vi åka och plocka upp familjen Samuelsson. Hoppas de är klara, de brukar inte vara där när vi kommer. Men sen drar vi. Jag tror att Mats sa att vi skulle till Magsjön. Det ligger här i närheten. Magsjön? Det ligger inte så långt härifrån. Gurkmajonäs och lök är inköpt. Vi ska packa ner det här i väskan. Vi har parkerat borta hos Anna och Mats. De var inte riktigt klara så vi får gå in och skynda på dem lite. Vi är framme och ska packa ur allting ur bilarna nu. Vi är då vid Magsjön heter det. Vi är framme här på grillplatsen. Hur ser det ut Helmina? Dåligt. Det ligger massa skräp i grillplatsen. Vad diskuterar ni? Om vi ska vara här eller? Gå ut på, längst ut på udden där. Vad mysigt var det. Är bänk? Det tycker jag är ganska skönt. Ja, där finns det ingen bänk. Okej, så antingen här. Eller ute på udden. Här blir väl jättebra. Du börjar förbereda på en gång. Ja, det är lika bra det. Vad behöver man göra för att ge upp eld då, Helmina? Ställa upp ved. Vi har vedpåsen med oss. Helmina är expert på att göra eld. Släpper vakthunden. Släpper vakthunden, hon är så läskig. Nu är du fri. Spring! Spring! Sätt så skit i först, jag ska ta det på filmen. Fräscht, Bell. I våran ryggsäck så har du ju tändstål och det om du vill ta fram det och din kniv också. Ja. Är det du som ska göra elden, Helmina? Va? Är det du som ska göra elden idag? Lite skönt med bord och stolar faktiskt. Bord och stolar? Bord och bänkar bänk. Och bänk och bord. En bänk och bord. Jag tar en fårskinn här. Jag oj. Jag tänkte lägga ut den här. Ja. Eller är den smutsig den där bänken? Nej. Nej, men då behöver vi inte den här. Det är väldigt fint här. Det är jättevackert här på sommaren. Ja, det är vackert nu med. Ja, jo. De fixar elden där så kan jag packa upp lite tänkte jag. Ja, vi var ju längst ut med han och Aydin och så simmade vi över till den udden. Här har du tändstål ja. Och kniv. Ja, det var ju med bilar, var ju parkerat hela vägen. Får ni någon ordning på det? Yes. Jag ska ta fram min kniv. Det blir lättare för elden att få fäste när det är med den liksom. Lite spjälkad så här.
Vet du, jag var ute och grillade en dag utan dig. Med Karo och hennes barn. Ha? Vi fick inte ens upp elden. Ja, det är ju dåligt. Vi fick gå in och grilla våra marshmallows i ugnen. Här, nu har vi väldigt mycket torktumla Lund med oss. Så det här kommer... Då hade de till och med tändvätska med sig. Lägger ner torktumla Lund och sådär. Ja, är du beredd då? Ja, jag är beredd. Är du beredd då, Tedor? Får du vara med och köra då, Tedor? Tändstål och torktumlar ludd och ved. Vi redan. Får också köra lite. Det funkar inte lika bra. Här är det ordentligt. Oj, hörde du det, Tedor? Det är isen som sjunger. Det bara smäller ute på isen. Isen som pratar. Jag vet inte hur den gör det. Den flyttar på sig. Ja, exakt. Då knakar det och så. Det tror den där blir ner. Vi har Dennis korv till barnen. Så himla äckligt, men de äter ju inget annat. Chorizo, lite godare korv. Korvbröd. Bullar. Kolla här. Marshmallows. Det är supergott att grilla marshmallows. Där nere står mamma. Ja, mamma gick ner. På udden. Jag kan testa om Bell kommer upp och genomsa den här. Bell! Nu brinner det kan man säga. Ja, nu är riktigt. Går bra för er? Ja, det här var inga bekymmer. Du hade till och med tändvätska med det. Jag förstår inte hur du misslyckades. Jag skiljer på att den gången jag skulle ge upp snö, då var det faktiskt... Eller då var det snö på hela... Det var snö överallt. Du måste ta bort snö. Ja, vi försökte. Torktumla Lund. Det hade vi inte med oss. Vaselin då? Torktumla Lund och vaselin då? Vi hade inget utav det. Nej. Då är det kört. Du får låna din kniv, Tedor. Vänta, jag ska bara lägga den här på bordet. Oj, vem skriver det här? Där har vi stora kniven. Pappas fiskkniv. Okej, titta inte på henne, barn. Och så där håller man inte kniven, man håller den neråt. Vi ska öppna lite korv, tänkte jag. Om du håller här, Tedor. Ja. Håll i korven. Så skär vi bara upp korven. Jag är bra på att hålla i korvar. Så öppnar vi den här. Den goda korven. Vadå den goda? Och chorizon. Barnkorv är bäst. Dennis korv är äcklig. Nej. Här är våra grillpinnar. Det är jätteskönt att ha såna här. För då slipper man liksom tälja pinnar varje gång man är ute. Så drar man bara upp den här. Perfekt att grilla med. Vad gör du, Anna? Vad leker du? Vad heter leken? Kasta kotte i elden. Jag ville Unge! Hallå, jag vill bryna min kotte. Ska ju de ha kottkrig här. Så grilla. Ta en pinne. Vad ska du grilla, Tedor? Korv. Dennis korv. Dennis. Vad ska du grilla, Helmina? Va? Vad ska du grilla? Dennis korv. Dennis korv. Kolla här. Jag vill ha en sån här. Kan du sätta på en sån till mig, älskling? Ja. En god. Jag har chorizo till dig. Du vill ju ha fet korv, sa du. Jag gillar stora korvar. Vill du ha en fet korv? Ja, det var det hon sa. Jag tar det. Med just de här på. Jag brände bort det där. Jag gillar feta korvar. Du grillar chorizo. Det är gott tycker jag, men jag tycker det är lite jobbigt för att det är riktigt plats i brödet. Jo. Aj, den var varm. Kolla, Dennis korven ser helt blek ut. Det är ju problemet när man har sån här tjock. Du tog också en tjockis. Den är inte så stabil här. Okay. Så nu håller på. Mammas korv var väldigt skrynklig. Ja, jag gillar skrynkliga gamla. Oj, där ramlade. Nej, där ramlade din korv av. Jag får sitta på korven hela. Du har hela pinnen ramlade av. Glöd, liksom. Vad konstigt. Du håller här bara till då. Alltså, min korv tar jättelång stund. Deras är liksom redan klara. Min ser ut som den håller på dödens död. Ja, min är jätteslak. Min är stiv och hård och fin. Oh! Jag gillar bara ljudeffekt. Tantljuden. Vem är bli gammal när man gör ljudeffekt? Oh! Ah!
Jag håller på att göra sin korv nu. Lök i botten. Så. Sen korven. Mm. Och sen är man klar. Ska du inte ha någon ketchup? Ingenting? Nej. Du då? Så här. Ja, jag äter man korv. Bara en korv? Ja. Vad väntar du på då? Marshmallows. Ja, fan. Här äter man korv. Det känns lite torrt att inte ha någonting på. Jag ska faktiskt göra en till korv. Men frågan är om jag ska ha en chorizo eller en sån där kryddkorv. Tog du en sån där kryddkorv? Jag tog en kryddkorv. De är jättegoda. Nej, jag har fått. Det är problem som sagt att få chorizon att stanna i brödet. Är ni mätta eller barn? Ja. Inte sötmagen, va? Jag tänkte om ni ska börja grilla marshmallows medan det finns eld fortfarande. Ja, marshmallows kan man grilla på 10 sekunder. Jag vet. Det är jättegott att grilla, äta ett lager och sen grilla igen. Ja, man kan dra av lagret och äta sen. Ja, du får visa sen i kameran hur vi brukar göra. Det här är ju det svåraste som finns i hela världen. Och öppna en marshmallowspåse. Jag vill ta med Bell ut i skogen sen här. Va? Nu vill vi gå till skogen för att göra detta. Ja, sen. Och så trär vi på den. Jag tror inte på jättemycket för annars får man inte av den. Så här. Nu ska vi grilla. Småles. Jag är inte klar med korven än, så jag grillar min sista korv nu medan ni grillar marshmallows. Ja, den ska lämnas in i december. Ser, den har redan börjat få lite så här färg. Ja, marshmallowsen går ju mycket snabbare att grilla än korven. Mina har inte fått någon färg. Det beror på hur mycket tillvalspaket du väljer. Absolut, men det är något som vi känner oss nöjda med var typ 400 kronor dyrare. Kommer du ihåg hur vi fick grilla marshmallows förra gången? Ja. Hur gjorde vi då? Vi stoppade in pinnarna i ugnen. Ja. Jag känner mig nöjd. Ja, hur gör man då? Ja. Men det gick inte jättebra, men man brukar kunna dra. Ja, men jag tror du satte din lite åt fel håll marshmallowsen. På pinnen. Men man kan dra av första lagret. Sen grilla den igen. Ja, det är så. Jag äter den bara rakt av på pinnen. Okay. Sen nu grillar jag den. Nu satte du den åt rätt håll den här gången. Ja, och den blev helt grill. Och så gör man så här. Nu gick det att dra av den. Ja, det och det blir jättekladdig. Och sen kan man grilla den en gång till. Nej, jag gillar det. Nu är det bäst att jag skyndar mig och grillar marshmallows. Dels innan marshmallowsarna tar slut. För att ugnen är i full gång. Och innan glöden tar slut. Jag har ätit upp min korv nu. Så vi kör på en här så... Går vi bort och grillar den. Det här är verkligen så gott att grilla. Jag tycker inte om marshmallows och bara äta så här. Men när man grillar dem är de ganska goda. Kom väl. Går det bra? Ja, mina blöt. Gör du toppen också? Jo, för att den ska se bra ut. För att den ska se bra ut. Nu, inte för att den ska smaka bra. Ja, jag ser. Visa. Alltså, den är helt... Ska jag testa? Perfekt. Jag ska ta. Lars Wilderäck. Han har ju en blogg där han bloggar omkring det. Perfekt. Titta, den stelna skalet precis som han. Ja, det är det som är gott. Jag tror min är redo att också dra av. Måste vänta lite, den är lite för kladdig. Som står och pekar, du ska göra det här, du ska göra det här. Nej, det gick inte hela åkt av. Och så händer det, men det är förstått att deras soldater, de har inte... Men det är själva skalet runt som blir så himla gott när man grillar. Titta, vad är... Ungarna sprang iväg in i skogen med kameran. Så jag får filma lite med mobilen, men vi sitter här nere i solen. Vi hittade en liten stig ner till själva stranden. Så det är helt fantastiskt. Karlarna, de är där uppe och eldar. De är väldigt fascinerade av den där elden. Vad är det där? Nej, det är så himla fint med isen och isen pratar massor. Och det är så härligt med sol. Det känns verkligen som det börjar bli vår nu. Ja. Jag vill ha vår så himla mycket nu. Så, alltså det här var helt magiskt. Man blir verkligen glad i kroppen när man känner att solen börjar värma lite. Och det är så himla fint. Så hör man isen också. Ja. Så här, låta. Jag vet inte om ni hör den i kameran, men det är så här bullrar under isen. Som att isen pratar. Mm. Gud, här skulle jag kunna sitta länge som helst. Jag med. Helt tyst också. Barnen sprang åt andra hållet in i skogen. Ja, det här var helt magiskt. Ska
skulle åka hit själva med varsin brassestol och satt oss här och bara tagit med oss smörgåsar eller någonting. Kaffe och smörgåsar. Mm. Det får vi göra en annan dag. Ja, det gör vi verkligen. Okej, vad ska vi göra nu, Theodor? Jag hade tänkt att vi skulle kunna tälja lite pinnar, typ. Ja, vi ska tälja pinnar och ja, men typ till spjut. Ja. Spjut och har du så här gåstavar nu i skogen, ja, för då blir det lättare. Och båda knivar. Så det... Ja, båda knivar. Positivt. Så vi ska försöka leta efter någon bra pinne. Alltså den ska vara ganska lång så man kan så här, oj, kasta den också. Ja, och så ner i så här marken. Ja. Här har vi en. De är lite så här tjocka. Ja, eller hur? Det är ganska fint här. Så här ser det. Och där... Vänta, de måste ju se. Där borta. Om man kan zooma in på något sätt. Nu vet inte jag hur man zoomar in direkt. Men där borta står de grillar för det kommer rök därifrån. Den där var bra, fast den är för lite tjock så jag ska leta efter någon annan. Nu. Jag ska försöka... Den här då. Den här. Om jag täljer till den så blir den bra. Nej, jag hittar en bättre. Jag tror jag kommer välja den här. Den verkar ganska stabil, tillräckligt tjock. Ska vi gå och tälja lite, Theodor, och komma tillbaks efter det? Ja. Ja. Går vi tillbaks. Okej, nu har vi gått tillbaks till vårat lilla läger. Och vi ska sätta oss ner och tälja. Så när vi har täljt klart så kommer vi tillbaks. Vad gör du? Ja, mina karate moves liksom. Ja, nu har vi tält. Jag har tält en jättevass. Oj, fokus. När det blir typ inget. Och Theodor har gjort någon gåpinne. Fast den var inte jättevass. Den var mer tjock. Ja, så nu ska vi bege oss ut mot skogen. Ja, då går vi då. Vi ska upp för den här kullen. Okej. Okay. Nu har vi äntligen kommit upp för berget. Typ där borta. Någonstans är alla föräldrar. Men våran resa är inte slutat här. Men jag tänker, Theodor, där finns det vatten. Ja. Och vi kan gå lite bredvid vattnet. Kanske vi ser någon fisk eller något. Ja, vi kan kolla. Ja, så jag tänker vi går lite närmare vattnet. För då kan vi gå vatten stigen till baka. Så nu går vi. Okej, jag går lite längre bak. Theodor har redan hunnit längre fram. Kan vi filma? Där fram går Theodor. Så jag går här med min pinne. Jag är lite längre bak än vad Theodor är. Nu har han ställt sig på någon sten. Jag ska ta kort. Det är fina träd. Långa är de som tusan. Ta kort så här. Eller så där. Ta kort så här ståendes. Inte liggande, ståendes. Ja. Vi ska i alla fall gå ner för det här stupet. Eller vad det är. Backen. Ner till vattnet. Okay. Han knäckte precis en pinne. Nu är vi nästan ner. Men vi har gått ner för någon backe här. Och jag tror det är en liten stig här. Jag ser inte helt, men det känns som att man kan gå lite på sidan. Så det ska vi göra. Okej, vi har gått ner till isen och varit lite här. Eller hur? Ja. Men nu ska vi se, för det är någon... Eller alltså, det är inte ens en stig. Men det känns som att folk har gått här. Ja, så nu ska vi... Vi får ducka. Vi ska nog gå längs den här vägen. Ja, så nu tänkte vi... För om vi bara följer den här vägen... så kommer vi... För titta där... Där är en liten udde, eller vad man ska säga, jo, en liten ö, eller vad man ska säga. Man kan gå ut. Och där var vi, typ. Så vi har inte jättelång tid, långt kvar. För det här är första ön, där. Men bakom den finns det en lite större ö man kan vara på. Och där är vi, så om vi bara följer den här vägen tillbaks, kommer vi tillbaks. Men det är en lite klurig väg vi tog. För den så, oj, den så helt sned. Så man får ju stå lite snett med fötterna. Äntligen, titta. Där är de. Där borta är de, för det är rak. Och här är en jättelång, ni ser inte, men här är en jättelång ö man kan gå ut till. Så snart är vi tillbaks.
ser det jättemycket rak. Titta här. Den är långa, ni kanske inte ser. Här gick man igenom. Ja, här ramlade en vattenpöl. Men titta här. Så, där borta i raken. Här är en till blåsa. Så. Nu är vi äntligen framme. Vart de andra är? De är nere vid stranden. Vi är på väg upp igen till de andra. Jag tror att det är dags att börja plocka ihop och åka hemåt. Se om deras eld har brunnit ut. De hade ju tydligen brassat på massor på elden. Där står de. Det ser ut som det brinner fortfarande. Se om vi har något att släcka med kanske. Hur går det? Har ni gjort ännu mer eld? De har eldat hela tiden. Börjar det bli dags att åka hem? Nej. Ni skulle varit här nere med oss. Det var jättesoligt och varmt. Vad gör du, Helmina? Jag försöker, men det går inte. Sluta röka gräs. Vart är hunden? Det är här. Det går inte bra för mig. Men Helmina, sluta. Det går inte. Det är ju farligt. Det funkar inte. Vilken tur. Vi pratade. Uppe, för vi gick upp för ett berg och så sa jag Julia, du får klippa eller du får snabbspola det här. För vet ni vad snabbspolar? Då är det så här, hör man inte vad man pratar om. Nej. Det är så här, det bara blir så här, och då tänkte jag att du kunde snabbspola när vi går upp för. Det ska jag nog kunna ordna. Gick det bra med kameran då? Jag fick filma med mobilen. Så jag ser jag att ni har skrivit här också. Vad är det? Helmina plus Theodor 2022. Ja. Ni glömde skriva was here. Ja. Det förstår man om det står Helmina och Theodor. Ja, det gör man nog. Men det brukar stå så när man är på gamla badrum. I was here eller Julia was here. Va? Ja. Det ska man ju göra. Vi simmar i badrum med en penna. Jaha, då börjar vi bli klara då eller? Ja, vi trodde att ni hade släckt elden när vi var där nere. Mamma, jag häller vatten eller saften åt elden? Vatten, vi häller vatten över det. Men de har häller saft? Lite försiktigt. Va? Va? Men de har häller saft då? Dags att släcka elden och åka hem. Psykobarn. Vänta, ta en bild nu. Den sista elden. Vi är klara och på väg till bilen. Yeah. Dags att åka hem. Men det var väldigt trevligt. Tyckte du att det var kul idag? Ja, det var kul. Jag och Theodor gick på en liten vandring. Ja, jag lär ju få se vad ni har filmat sen när jag ska redigera det här. Ja. Har väl massor att klippa kan jag tänka mig. Ja. Men ni får hoppa in i eran bil, vi ska hoppa in i våran bil. Ja. Sen ska jag hem och bara ta reda på tvätt och rulla köttbullar idag. Tråkig dag. Ja. Men det var skönt att komma ut. Hej då! Hej då! Vi är hemma igen. Nu ska vi in, packa upp all disk. Slänga alla kläder i tvätten. Alltså man luktar så mycket rök när man har varit ute och eldats här i skogen. Jag ska lägga mig i badet och tvätta håret. För håret luktar också jättemycket rök. Sen ska jag rulla köttbullar resten av kvällen. Om jag orkar ska jag också städa bilen. Så jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Så ses vi i en annan video. Hoppas ni tyckte det var kul att följa med ut i skogen. Om ni gjorde det så likea gärna upp videon. Så ses vi. Hejdå!